korta de här jävla spännen. I'm passing the other bit of the luggage. Hold on for a dollar. Varsågod, Norsen, snudd. Kom med backen. Jag får ladda, va? Ja. Kom med backen. Ladda. Klar! En! Jag ska bara se att barnet är i.
Jo, det var träff. Det var träff. Träff. Isak, gör det i ordning. Jag stressar. Jag landade dåligt på sista. Vibrerar som fan, det här måste jag. Ja, men det hade varit helt otroligt om du hade klarat det. Tack. Tack själv. Hur många blev det? 2 8. Ja. Redo. Hjälp! Kolla, kolla. Ja, det var en Hjälp! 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 Hjälp!
halv. Klar på tog. Ja, nu kör vi. Ja, jag är med. 10 skott, 827, L. Ja. Så är vi 05 vänster. Ja. Träff! Kant, vänster. Träff. Till vänster, just vänster. Boom. Du ska dra 02 höger. Så håll 06 då. Vad sa du att du börjar med? Så, träff. Träff. Träff center. Träff. Träff. Ligger vänster. Träff. Man byter. Det är växlande vind. Det är fyra träff på honom där. Ja, det är det. Nu är det ganska det minsta du höll. Träff center! Träff! Träff! Lite högt! Träff! Träff! Vet inte! Träff! Träff! Högerkant! Träff! Slut! Bra! Bra! 9 träffar, det var snyggt! 03 vänster, 02. Träff! Träff! Gå lite vänster. Vad fan var det? Rätt i sidan, kom ner på. Var trean träff eller bom? To träff registrerat. Ja. To träff, to bom så långt. Nu har du mindre vind. Ja, efter. Kom om. Bom. Står den? Nej, jag tror inte det. Var låg jag? Den låg... Lågt är det? Ja. Nu är det 05. 05 till höger låg den. Ja. 03 till höger. Ja. Nu så är det stil. Du är högt på affär. Boom! Du är 05. Gå, kom av 05 vänster. Är högt så är det? Ja, kom av 05 vänster. Vadå? Det kommer vara 05 vänster. Ja, från där du siktar. Nej. Nu. Ja. 05 vänster. Men nu boilar det. Ja, kommer med 3 då. Då är det. Boom. Okej. Då säger jag så här, håll i vänster kant på center, center. Nu vänder den. Center. Boom. Lägg platan mellan bott och strek.
Sista vet jag inte. Rätt över och rätt på höger sida. Boom. Eldupphör!